Här kommer en av världens mest älskade hjältinnor i en av världens bästa berättelser. Walt Disneys klassiker Alice i Underlandet. Följ med Alice till en spännande värld där blommor kan prata, spelkort kan gå, saker som är omöjliga i alla andra länder kan du stå på huvudet, kan hända när som helst i Underlandet. Huvudna! Den odödliga berättelsen av Lewis Carroll. Walt Disneys otroliga fantasi. Figurer som har förtrollat generationer. Det är en klassiker att ha i videosamlingen och som man kan njuta av om och om igen. Det är dags att presentera Walt Disneys klassiker. Alice i Underlandet. Kommer nu på video. Slut alltså. Nu kommer filmen som utgjorde en höjdpunkt i Walt Disneys kreativa karriär. Alice i Underlandet. I en ny exklusiv dubbeldiskutgåva. Med alla hennes magiska vänner. Det är ju en katt. En figurkatt. Och minnesvärda sånger. Jättebra flaskratis till mig. Vem då? Till mig. En klassisk berättelse som kommer att förtrolla en ny generation. De allra flesta är galna här. Du blir vitt galen. Återställd till sin ursprungliga fina kvalitet och med bonusmaterial som är lika nyskapande som filmen själv. Som till exempel den banbrytande virtuella tillbjudningen med hattbakaren som värd. Massor av oväntade överraskningar där vad som helst kan hända. Och gör det. Plus en aldrig förvisad sång med filurkatten. Alla borde få chansen att se Disneys klassiker Alice i Underlandet. Jag tänker. På Disney DVD och VHS.